Hej, ni lyssnar på Maxcirka Radio med mig, José Seré. Maxcirka Radio. Varmt välkomna ska ni vara till Maxcirka Radio avsnitt 97. Ja, nu jävlar är det varmt, hör? Ja, ja på tal om 97. Ja. Med 7 grader, ja. Det är varmt. Ja, det är varmt, så gott är det. Så gott är det, så sett vitsippor och blåsippor och björkar och blommar och... Ja. Jag var ju i Norge nu över påsk. Har inte våren kommit i den? Jo, det har ju det. Och sen så tog jag med 6 skolböcker nu som jag ska hålla på och läsa. 6 skolböcker? Ja, ett kapitel i en bok blev det. Sen blev det bara gotta sig. Ja. Vad svulla. Ja. Vad ser du? Ja, det blir det. Ja, något sinnes. Jag tror att det är säkert en så här 19 000 kalorier om dagen eller någonting. Ja, jag ser det. Ja. Tack. Varsågod. Förlåt. Forsmark. Ja. Vad har du gjort nu då? Du har varit i Vimmerby. Ja, fel påsk. Ja, gott. Åkt hoj. Ja. Fattar gott. Svullat. Nej, inte farligt. Jag har inte hunnit. Nej. Jag har bara åkt hoj så jag har tappat en sån här 52 kilo. Och på tal om 52 kilo då? Ja. Vår sponsor? Gymkompaniet.se. Ja. De har 52 kilo. Ja, i hantlar. Ja, de har tunga hantlar i alla fall. 50 kilos hantlar har de. Ja. Och tar man en tvåa på det blir 52. Mm. Ish. Ja. Ja, gå in på gymkompaniet.se och kolla. Köp hantlar. Köp. Asgött. Ja. Tack, gymkompaniet. Ja, tack så mycket. Ja. Du, jag har fått mail. Jaha. Ska läsa upp det? Kör. Det är från en Jonathan som säger: tjena, tycker ni ska... Hej Jonathan. Hej. Tjena, tycker ni ska ha ett avsnitt med någon lite okänd duktig atlet? Ja. Min polare José Seré skulle passa kanon för det. Dessutom är han starkare än Jimmy. Oj. Och då tänkte vi ju att men det var intressant. Ja. Så välkommen till Maxcirka Radio. Ja, tack så mycket. Nu sitter han här. Jajamän, intryckt i mitt lilla hemmagym. Ja. Ja. Det har varit mycket kött här den senaste. Ja. Och vi får väl fortsätta med det temat på något sätt. Vi blir dvårfade i varje jävla avsnitt här. Ja. Läget med dig? Jo, det är bra. Det funkar. Så, vem är du? Vad gör du här? Fireman. Hur gammal är du? Hur lång är du? Vad har du gjort för page? Jag är 23. Jag är 1,73 lång. Ungefär. Ja. Inte fullvuxen i lite tryvål ännu då? Nej, det var med 1,90. Ja, långt kvar. Ja. Men 23 år, då växer du fortfarande. Ja. Ja. Och vad ligger vikten på? 145, tror jag. Stadig bit. Ja. 147 på kväll, typ. Ja. Ja, jävla armar du. Ja, det är något sinnes. Ja. Från hand inte minst. Ja. Page då, vad har du gjort i mark, böj och bänk? Om vi börjar där. Mark 325, böj 300 och bänk 200, fullbänk. Så det räknar inte med 190 gånger. Ja, men det är ju det är bättre än dig, tror jag. Och där är definitivt. Ja, tror jag det är bättre än oss två tillsammans. Ja. Ish. Ja. Nästan. Jaha, men det är inte därför du är här. Nej, ska jag. Nej. Du har ju en tävling nu framför dig. Ja. En stock. Stock. Ja. Du gillar stock. Ja, du också. Ja. Ja. Nu har ni något i minnet, ni gillar stock. Ja, fast jag är inte bra på stock. Du bara gillar stock. Ja, jag bara gillar det. Ja. Vad gör du stock? Vad är ditt page? Mer än Andreas. Ja. Du är så dumt, Riva. Det var inte jag som sa det. Jo, jag hörde det innan här. Och det innebär 170, va? Ja. Mm. Det är något sinnes. Det är bra. Hur länge har du hållit på? Jag tror jag började tävla folkklass typ 2016, tror jag. Ja. Ungefär. Nej, 17 kanske det var. Ja. Och det var speedwalk rätt också. Ja. När tar du 200 innan året slutade? I stock? Mm, ja. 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 Vad är det? Två som har 200 än så länge, va? Ja, Årsjö och Nyström. Ja. Ja. Ja, men 170 där. Jag såg nu att du hade reppat på 160 någonting. Mm. Och här var lätt då. Mm, skitlätt. Ja. Men kör du mycket kick eller råpressar du skiter med? Ja, men ja. På 170 exempel, du satte det i perset. Ja, det var kick. Ja. Massa kick. Massa kick. Det var en sån här Savickas kick. Det var så här, han går ner i knäna typ 1 centimeter och sen
kickar han till lite och sen väntar han skum. Sen pressar han. Ja. Bara för att man ska använda den. Ja, precis. Just more legs, okej. Okay. Ja. Gå ett varv med socken och sen. Ja, så. Mm. Men du ska ju tävla då. Vad är det för tävling? SPD Loglift Championship heter det. Det är en stocktävling. Ja, stock. Var befinner sig denna tävlingen? Litauen. Mm-hmm. Gött. Spännande. Ja, så blir det. Ja, är det någon mer från Sverige som ska med? Nej, vet jag inte. Är det Savicka som håller i den? Ja. Mm. Jävlar, blir det ett startstrike där de kommer in och... Mm, det blir kul att se han i alla fall. Men vad är för krav liksom? Är det... för det första, hur kom du i kontakt med han eller vad man säger? Och hur fick du liksom inbjudan? Och hur kommer nivån vara? Är det viktklasser alltså, eller åldersklasser eller är det öppen bara? Det finns ju massa klasser. Mm. Finns det en pro med det inte jag med. För jag valde att vara med juniorer. Jag såg. Det fanns för juniorer så varför inte. Mm. Och det är upp till 25 eller? 23. 23. Ja, det sista eller så. Mm. Sista och första. Vet du vad klassen, liksom hur mycket de andra lyfter? Nej, ingen aning. Men Andreas? Ja, definitivt. Ja, men så du kommer in som ett lite ett okänt kort om man säger så. Ja. Och bara äger ut dem fullständigt. Ja, tanken är att vinna så. Ja. Jag åker inte ner dit för att komma tåa. Nej, för fan. Är det så här man ska ta, man får tre lyft på sig eller? Mm, man körde tre lyft. Mm. Och lite styrkelyft liknande så. Vad går du in på? 185. Ja. Nej, men 160 eller 155 eller något sånt. Mm. Värma upp lite lätt så. Mm. Ja. Vad kommer du att stanna på tror du? Jag hoppas på 180-185. Mm. Ja. Ja, men tror jag 160-170-185. Mm. Ja. Sen beror det på vad han bakom mig också. Ja. Eller framför eller vad det är. Ja. Leder detta till någonting då? Eller alltså, får du någon inbjudan till någon mer? Nej, det vet jag inte. Proffsklassen sen nästa år eller någonting? Nej, eller? Det vet jag inte. Mm. Det är ingen koll. Du ska bara dit och äga upp dem. Mm. Får du resa och hotell och allting? Nej. Nej, du får punga ut dig själv. Ja. Så vi sponsrar han här nu med resa så... Ja, precis. Då har jag bara skickat mejl till info@maxstyrka.se. Mm. Så vidarebefordrar vi. Vi tar ju såklart en del av pengarna själva. Vi tar inte mer än 90%. Nej, det gör vi inte. Här är pengar till milkshake på flygplatsen. Ja, precis. Och McFlurry i dime. Ja, precis. Ja. Ja, men vad kul. Hur har du lagt upp träningen nu då? Har du fokuserat på stock nu då? Ja, nu har jag ändrat om. Jag brukar köra ett stoppass i veckan typ. Men... nu lägger jag alltid in stock i grenträningarna så det blir två gånger i veckan. Mm. Ja. För mer blir nog, jag tror inte det är så mycket att köra tre gånger i veckan. Nej, kan bli övertränad och ja. Sådär. För att rädda om axlar. Mm. Men vad sa du, bor i Vänersborg sa du. Mm. Vart tränar man någonstans när man bor där? I Vargen tränar jag. Finns det sån bra strongman där? Ja, Appell hade något där. Ja, okej. Okay. Där. Kör vi. Ja. Och gött. Mm. Då finns det att tillgå. Ja. Sen har vi skaffat en egen liten lokal också där vi lägger in våra grejer. Ja. Jag har en till. Ja. Så. Är det sånt ni bygger själva då eller köper ni färdiga? Nej. Jag köpte en skivstång bara och sen hade vi lite skit sen innan. Ja. En stock. Och podia vi byggt själva. Och... ja. Och gött. Ja. Har ni allting i alla olika grejerna där nu? Eller är det så att ni fyller på... Ja, vi har nog det mesta. Mm. Så det är väl bara sån onödig skit. Typ duckwalk och sånt man inte har. Mm. Ja, det är ju dåligt. Duckwalk och fan. Men du har sagt nu till oss här innan vi spelar in att du kommer välja att inte köra något kval till Sveriges starkaste man i år. Nej. Men det är ju dumt, för du är uppenbarligen så är du tillräckligt stark för att vara med. Ja, ojämn är jag, så måste bli jämnare som atlet. Men du får ju massa liksom, tävlingserfarenhet och sådär om du ställer upp. Kör ett kval, vet jag. Ja, ett kanske då. Ja, vilket ska vi välja då? Sjöbo vill ju inte vara med, sa du. Nej, det är tråkigt. Han var rädd för att få grus i skorna eller vad var det? Han är så jobbigt att ha sten i skorna. Ja. Ja. Men vad blir då? Östersund?
Nej, något senare tror jag som de var tydligt tränad till. Nej, men bara hoppa in. Ett kval kan man köra. Kan man. Ja. Och sen är det full fläsk nästa år då? Mm. Ja. Och då är det målet, är det final eller är det topp 5 eller vad? Topp 5, nej. Klara alla cats i alla fall. Lite blygsamt så här. 270 stock. Ja, för här i det här programmet då skiter vi ju ante laget, så tycker du att det är bäst i världen får man ju säga det är helt okej. Ska bli bäst i Sverige på stock. Ja. Så kan jag säga. Inte men... bäst i Sverige i Strongman då? Jo, men lite senare då. Ja. Ja. Forsmark, du sitter lugnt i båten än så länge. Jag tar ju till. Ja. Men passar i stock. Ja, precis. Men när började du träna då? Och hur kom du in på Strongman? Och stock? Första gången jag gick in i ett gym så var det 2015. Så började jag hobbygymma bara. Vill större armar och bli bra i mark typ. Ja. 2015? Fyra år. Ja. Ja, jag var på 20 år med det. Nej. Nej, så... Jag också, men ja. Största delen av den tiden har varit paus. Ja, precis. Och det är därför jag inte tar 170 stock. Varför tar inte du 170 stock, Tyga? För jag har inte kört stock någonsin i mitt liv. Eller? Eller? Ah, skitdåliga förutsättningar. Ja, det är så. Ja. Men vadå, du gick in i ett gym för 4 år sedan då, för första gången. Ja. Vad gjorde du då? Alltså visste du då att nu ska jag in och träna stenhårt, liksom basövningar eller? Nej, inte basövningar. Jag vill bara ställa armar och bli smalare. Okej. Okay. Så det var mycket pilatesboll och... Ja, mycket springa och sånt skit. Men sen då? Hur kom du? Det började alltså som ett rent hälsoaspekt. Tappa vikt och få lite form och sen bara brakar det. Och tappa vikt kanske inte var så mycket, bara att man skulle se rutor och sånt. Ja. Få stora armar med. Ja. Stora armar och stor rygg. Ja. Men sen... Sen så kom jag in på en atletklubb. Och så började jag med styrkelyft där. Och sen så han som skickade mejlet där vi visade mig. Ja. Tog mig till Vaggeryd. Och då testade jag på det. Ja, det var ju kul som man testade i tävla. Sen. Så du har varit nere i Nyströms grotta då och kört där med? Ja. Ja, rätt mycket. Ja. Han har en bra tips att komma med. Ja. Har du kört med hans stock också då? Ja. Det är blåa asen på 99,5 kilo väger de. Ja, något synhäst. Det är inte, det är en manlig måste man säga. Ja, en tomvikt på nästan 100 pannor. Hyfsat. Ja, det är skillnad på din stock här Andreas på 60 pannor tom. Ja, men den är snygg. Ja, du har en väldigt praktisk, eller vad heter det, en väldigt fin stock. Han sa precis här innan här att han har en likadan stock hemma, så passar det nu för att snacka skit om den. Ja, men jag har ju sån stock på gymmet med. Ja. Ja, men det är bra stockar. Ja, jag gillar den stock. Ja, vad funkar då? Ja. Håller. Det gör den. En praktstock. Riktigt så. Ja, det är gott. Ja. Men vilka grenar är det? Strongman-grenar är du föredrar? Nu, stock vet vi ju då. Det är liksom din grej. Så. Ja, mark också. Sen är det nog inte så mycket mer. Loading är jag bra på, men... Det är skitjobbigt som fan här. Ja. Hur är greppet? Har du bra grepp? Nej, jag är skitdåligt. Det är där jag tappar som mest. Så former så sådär... Det går så där. Ja, nej, det ok. Usch. Det börjar man ingen grepp. Ok, ja, ok, det är väl okej, tror jag. Ja. Ok, men ingen grepp. Men jag säger det inte en grepp. Nej, precis. Men hur knäböj då? Hur funkar greppet där? Ja, han har väldigt starka armar. Ja, precis. Ja, men däckvält och sånt där då, det funkar. Det har mig mycket att tänka på. Ja. Däck är kul. Tycker jag. Det blir så jobbigt när däcken är så höga, högre än själv. Ja, det är en aktiv så här hållet kortare då. Ja. Men du sa att du var 1,73 lång. Ja, du är nästan lika bred. Det är så kubiken. Ja. Ja, men då, vilka grenar är det mer då som du har nackdel? Sten, eller ja, nackdel, det är väl... En sten måste du också ha en nackdel i. När man ska lasta upp den på så... Ja, så högt, ja. Ja. Men du har hyfsat långa armar ändå, eller? Jag tänker liksom att greppa en sten. Ja, men det funkar ju. Så det är ju kul också så. Och sen så axelstark, han pressar upp sista biten. Med sten. Ja, precis. Och sen den tyngsta stenen brukar han så jävla hög.
Nej, 130 brukar den ligga på, tror jag. Ja. Ja, det är inte så jävla högt. Nej. Vad är den tyngsta stenen då, du har lyft? 185 jag har lagt upp. Ja. På en och... Ja, fan vad de hade, en och 20 eller 30 eller något sånt där. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Det är också en av dina favoritgrenar. Sten, ja. Ja, ja, jag gillar sten. Men vad, är, vad har du lagt upp då? 181. Ja. Nere hos Ebbe. På? En och 20 då. Ja. Ja, det är bra. Och det var innan Musström gjorde. Mm. Jävla gult var det. Och sen klister och hela skiten, eller? Ja, bara klister. Ja. Inga såna här jävla kondomer på. Nej. Ja, men det är inte godkänt tycker jag. Det ska vara helt rent. Ja, ingen klister heller. Nej, naturligt ska det vara. Ja, det gjorde de ju förr ju. Jag hörde ju med polare som jag tränar mycket med som fick in mig det här. Han sa ju, de körde ju bara magnesia i början. Låg på 140 sten och såna grejer. Mm. Med bara... ren styrka så och ingen klister. Mm. Det är gött. Jag vet Samuelsson gjorde det bara för att då, när han väl får använda klister sen under tävlingen så blir det så mycket lättare. Ja. Så det kanske finns någonting, ligger någonting i det. Ja. Men lite så man ska nog träna under sämre förutsättningar. För sen du har bra förutsättningar på tävling. Mm. Och sen vill det till att man ändå har vant sig lite grann vid de bra förutsättningarna. För annars så blir det ju kanske en chock för det. Man tycker, fan. Det är inte så man ska köra stock på skateboard och sånt då. Svedberg. Eller sitta i soffan. Ja. Har du gjort något sånt lustigt? Då? Nej. Du kör rent? Ja, ingen jävla skateboard och skit. Brukar du få lyfta folk på fester då? Över huvudet? Nej, brukar man lyfta en människa. Ja. Ja, men det var inte på fest, det var bara på skoj. Ja. Annars är det bara för att komma, lyft mig! Hörrni, kan du lyfta mig? Ja, och sen kommer jag alltid på krog och tar du en bank så kör jag anrättning. Ja. Är du bra på armbrytning? Ja, jag är nog bättre än dig. Ja, bättre än han, för jag är bättre än han. Är du det? Han är så fruktansvärt bra. Ja, just det, jag har hört någonting. Ja, jag får stryka 14-åriga småflickor. Nej, hon var inte 15. Jo. Det var inte, hon hade inte fyllt. Men sen vann ni alla andra gånger. Nej. Ja, jag har något sinnes dålig armbrytning. Jag har så jävla clean hand, det är så helt sjukt. Ja, det stämmer. Jag, när jag får upp den här vridningsgrejen här, så tar jag han hela tiden. Då är jag här, vad fan ska jag göra? Mm. Bara, ska jag bara liksom... luta mig. Ja, det är för att du är så tjock. Tjock. Ja. Ja, till skillnad från dig som väger 3-siffrigt. Ja. Väger 80 typ, ish. Nej, det är ju troligt. Ja, det gör jag. 180 kanske. Nej, tyst med dig. Men armbrytning, har du kraftiga armleder eller så? Du har ju stora armar, har du. Jag vet inte vad de mäter. Har du testat mycket armbrytning då? Nej, jag kör 2 gånger. Mm. På en klubb var andra gången. Oh. I Växjö. Gick det bra? Ja, jag... Men jag körde mot sådana småkillar. Mm. Men det var inte så. Det går inte bra när du kör mot småflickor. Nej, det är synd om. Börja med den då. Det var därför. Jag tyckte synd om den. Ja. Mm. Tog dubbla SM-guld nu senast gjorde de. Ja, du ser. Ja, det gjorde de va? Mm. Nej, inte nu senast, men förra året innan dess tror jag. Men då var det inte så. Alltså, så bra var hon. Hon har inte tagit en enda medalj innan. Tryffat den. Så ni tack vare det där sen som hon gjorde det. Jag blev så sjukt taggad som bara, det här måste fortsätta. Eller? Ja, eller. Captain och Crush, har du testat sådana? Ja, stängt 2:an eller 1,5:an tror jag. Mm. Så nej, jag är... Mina händer är skit. Små, korta, tjock fingrar. Ja, inte så små då va? Jag har stängt 2:an med. Ja, du ser ju. Fast, det var på den tiden han hade mycket egen tid. Eller att jag höll på klättra och sånt där. Ja, kan just det. Ja. Tyst kan med dig. Forsmark. Forsmark. Ja. Ja. Men hur ska du lägga upp träningen nu framöver sen? Då säger du att den här tävlingen går som du vill, du vinner den och sådär. Ja. Ska du köra då som du har gjort eller hur ska du lägga upp det? Nej, nu när vi har fått eller skaffat eget typ. Så ska vi försöka lägga in mer grenar på i veckan alltså. Mm. För det har vi inte gjort förr. Eller jag har aldrig gjort förr, jag har bara kört gren på helger. Mm. Sen bara basövningar på veckodagarna. Men nu så typ ok på böjdagar kanske. Och däck på markdagar och ja, stock när man ska pressa. Mm. Så nu när vi har allt så blir det nog lite lättare och blir bättre. Då. Men har ni stor ut eller in så ni kan köra in och hus med? Nej. Det är 50 kvadrat vi har. Ja. Så vi får köra OK och farmers utomhus kör vi det. Ja. Men däck går ju att köra om man bara vänder hela tiden. Det blir lite jobbigare nu. Ja. Och sen kör vi hos Anna också. Ja, just det.
Där ute i Grästorp. Ja. Det är inte så långt, då åker det bara en halvtimme så. Ja, men då... Ja, det går ju. Ja. Just det, du kör ner, neråt i landet för att komma till Grästorp. Mm. Vi får köra upp. Upp och. Upp och. Ja. Mm. Men vad tar det här från till Anna? Det beror på... 30 minuter med motorcykeln på smak. Ja, och lagligt, så att säga. Mm. Nej, men vad kan du ta? Nej, man kan ta en timme eller ett stöd. Strax över en timme. Ja. Mm. För det är ju ändå, vad kan det vara? 10-12 mil någonstans där, va? Mm. Precis, 12 ändå. Ja. Ja, men det tar... Säg är nog 15 eller nog 30. Mm. Det beror på lite. Jag kommer inte ihåg. Nej, men det är inte så mycket sådana bromsklossar på vägen. Mycket fartkameror. Ja, men det är ändå liksom en jämn hastighet. Kommer inte in i massa samhälle med 30, 40 och 60 sån här skit. Nej, det gör inte. Det är 80 nästan hela vägen. Ja, ja, det är väl den rondellen typ där vi Falköping sin fart eller sånt så. Mm. Man är inte helt ute och... Sen finns det risken att man stannar bakom om man så. Ja, det finns det. Det har plötsligt varit 2.30 lite då. Ja, precis. ja, men det är gött. Ja. Hur ofta är du där uppe och kör? Eller där nere och kör? Ja. Nu när vi har fått lokalen så har det inte blivit så mycket kanske, men innan när jag flyttade dit nu i januari så var vi där typ varje helg. Mm. Det är ju nytt att köra med henne också, hon är så jävla duktig. Det är hon. Ja. Men vad måste vi inkalla? I Gislaved. Ja, okej. Okay. Och då var det mer Sebbe och David och de här så? Ja. Men då har du kört med rätt bra människor. Nej, jag har bara tränat med Sebbe och David en gång tror jag. Mm. För de la av innan jag började, eller alltså han och började. Mm. Har du kört med valpen då, Rickard? Ja, han har jag kört med. Ja, han är också rätt vass. Ja, han är stark som helvete. Ja, han är något sinnes. Sin så är sjukt stor ut som de andra, men han är ändå, han är lite som Fia. Han gömmer en jävla kraft där innan. Mm. Och så är en sån grenförståelse med. Han kan ju liksom göra, han kan bara se hur man ska göra och sen gör han det. Ja, det är, ja, han är duktig. Är du lika teknisk så? Så att du vet hur du ska göra och sen gör du det? Eller är det så att du måste nöta och hitta liksom olika sätt för att lyfta? Det beror på, alltså stock kom ju naturligt. Mm. Det gjorde det. Jag tog väl något pass med den blåa. Du inte fick upp den alls till axlarna, men sen när jag fick upp den så gick det ju. Mm. Ja, den är mäktig. Men då har du tränat i 2 veckor typ. Nej, det var väl tredje gången jag tog den typ, tror jag. Ja, något sånt. Tredje gympasset någonsin. Det finns vissa som inte ens rubbar stocken på gymmet hemma här. Nej, precis. Nej. Kan du lyfta din stock? Den kan jag lyfta, den kan jag striktpressa, men inte mycket mer. Det är inte så att jag pangar på vikten på skiten. Det är 60 kilo, det får räcka för mig. Vad fan, så jävla fin ut där ute och trampade. Ja. Nej, men jag har aldrig kört med vikter på den. Nej. Jag kan ha testat med kedjorna på, bara för att liksom få upp den, men inte pressa den. Nej. Kedjan väger 24 kilo, så att det liksom hade jag aldrig i mitt liv fixat med. Nej. På dem. 110 totaler har jag kört på den på gymmet. Mm. En gång. Jävlar vad jag fick här i. Mm. Tappat lite. Det var så här, han sitter här och tänker, det var gulligt. Ja, 110 har jag käkt i frukost. Mm. Lite så. Ja. Och det knarrar om dig, Andreas, idag. Varför håller vi på så? Ja, nu ska jag äta tårta här igen. Det är så gott. Men du ska nog inte sitta med såna här läderbyxor på dig. Jo, ja, men det är gott. Ja. Läderhosen. Ja. Men du åkte hit från Vimmerby, sa du, va? Ja. På? Lagligt. Ja. Jag var Tore. 3,5 timme. Nej, just det, var det inte gjorde det. Nej, just det. 42 minuter. Nej, något sinnesdum eller? Forsmark. Drygt en timme. Ja. Plus minus moms. Mm. Vilket är en timme plus moms? På tal om det, vad är det snabbaste du har kört? Du kom hit med en Audi. Mm. Vad är det för Audi? Q3. Såg du inte det, eller? Nej, jag kollade inte så noga. Men du, för det är vinterägg går fortfarande. Ja. Har du kört? Det är inte med det du kollat. Hur sletna var bromsade på den? Bakbromsade? Ja, det har han säkert kollat upp. Mm. Nej, så noga kollade jag inte. Vad var mönsterdjupet på däcken? 6,5-7 mm. Vad är det snabbaste du har kört med den bilen? Alltså på banan nu, Forsmark? Ja, aldrig ut på vägen, så aldrig rätt fort. Forsmark. Nej, 210 tror jag. Bara. Och det var på inhägnad banan. Ja. En flygraka. Ja. Under kontrollerade former. Ja. Ja.
Absolut. Ja, men 210, det är bra. Ja, lite skrämmande i sån bil då kanske. Varför då? Du har ju rätt mycket mark för igång. Mycket luft som kommer under. Vinglar lite fram och tillbaka. Tyckte du att den var hög, menar du, bilen? Något sinnes eller? Ja. Du får sänka den då. Ska du köra i 2. Nej, skönt att sitta och sen hoppa ut och inte behöva klättra ut. Mm. Ja. Då blir det inte att du får hoppa ut nu då, men när du är 73. Kommer vi så här lite på tomme steg. Det är ingen Q7, va? De är större. Ja. Mm. Hur ny är den? 14 är. Ja. Som den. Går bra nu. Vad jobbar du med? Truckförare. Och de tjänar flest, något sinnes. Nej. Mer Andreas. Jag var truckförare 10 år, så nej. Tjänar inte bra på det. Nej. Eller beror ju på, förresten. Om man är duktig på det tjänar du. Tyst med dig. Men vad är det truck? Vad kör du truck någonstans? Mm, på IAC heter det. Okej, okay, är det någon liten firma eller? Nej, det är 500 anställda tror jag. Ja, en stor firma. Ja. Men hur hamnar man i Vänersborg från att bo i Gislaved? Med flickvän. Ja, det var kärlek, jag kan säga kärlek. Ja. Vad säger hon därifrån? Ja. Och hon bara sa, du flyttar hit, okej, förlåt. Nej, jag kollar upp gym och sånt först, vilka som fanns där. Sen... Man kan ju inte bara slänga sig dit. Man måste kolla vilka förutsättningar som finns. Ja. Men är hon stark som satan med, eller? Tack Andreas. Ja, jo. Ja, hon är i stock här. Vad gör hon i stock då? Ja, mer än Andreas. Det är så dumt. Nej, det är så dumt. Ja, men gör hon 60 då? 70? Nej, ja, fan vet jag. Ja, då får hon testa och sen återkomma. Ja, just det. Och heter hon? Så smaskar hon då på 120. Rebecka? Ja. Ja, tar hon 120 så... Ja, då är hon bäst i Sverige. Ja. Men Rebecka, testa hur mycket du tar i stock och sen skicka ett mejl till info@maxstyrkan.se så tar vi upp det här sen i radion. Och skicka filmklipp som kan dela. Ja, filmbevis med. Fast du kan köra med tom stock också och skriva, ska jag säga, nu tar jag med en Andreas. Och hej vad lätt. Och hej vad lätt det är. Ja, men det tycker jag. Ja. Hur träffas ni då? Nej, vi ska inte gå in på sånt nu. Det var en månskinskväll efter dansbanan. Ja. Gick vi där längs i stranden i månskenet. Och... Ja. Men hon tränar det med, eller? Ja, hon gymmar, det gör ja. Men hon kör inte strong woman, det gör hon. Nej. Varför en. Inte? En. Är en. Hon är gammal sådär. Ja, hon är 1 år yngre. Ja. Då har hon ju mycket tid att bygga mycket muskler. Styrka. Ja. Och sätta in på det. Ja, men det tycker jag. Nu är det ju inte jättemånga, eller det är ju många som ställer upp för Sveriges starkaste kvinna, men det är inte så många som liksom fokuserar på det. Nej. Så ta 2 år där. Kan hon ställa upp i Sveriges starkaste kvinna och du är Sveriges starkaste man och så. Ja. Kör ni lite coolt. Det är att de båda vunnit. Ja, precis. Ja. Fattar coolt du. Sjuka gener ungarna skulle få sen. Ja. Något sinnes. Ja. Ja. Ja, det är inte dåligt. Men då sitter här och pratar barn och grejer med. Hur länge har ni varit tillsammans? 3 år. Ja, men då är det ändå... Redan flyttat ihop? Ja. Ja, tidigt. Ja. Har ni barn? Nej. Inte än. Men på G kanske då? Nej. De övar barn. Ja. Forsmark, det är alltså det går ut med tomma barnvagn och sånt här Forsmark. Det är precis det jag menar. Nej. Provar och handla nappflaskor och sånt. Ingenting annat Forsmark. Nej, inget annat, övande än någon annanstans. Nej. Det här ballar ur nu. Något sinnes. Usch, ja. Vad gör du militärpräst, det måste jag fråga. Det har jag glömt att fråga våra gäster. Varenda en. Ja, får vi börja med militärpräst. Nu. Ja, för det är ju någonting som du är lite specialiserad på ju. 145 har gjort. Strikt? Ja, det är ju strikt. Militärpress är ju strikt. Ja. Tyst med dig. Sinnes. Vad har du pushpressat då? 160 med skivstång, men 170 med stock. Ja. Det är lite ovanligt att vara bättre i stock än med skivstång. Ja. Nej, det blir så jävla... Jag får inte ner han hela vägen till axlarna. För att så jävla, jävla belastning. Ja. Har du mätt armarna först? Jag gjorde faktiskt det igår. Ja, vad hade du då? 50? Nej, 50 bara.
50 blankt. Ja. Vi pratade halvmeter minst. Hade, ja. Var det med pump eller var det... Ja, det var efter passet så det var ju med pump. Ja. Skitsamma. 50 armar. Ja. Inte snyggt. Då är det ju alltså, jag brukar säga för att bli klassad som man så måste du ha minst 50 runt armarna. 200 är bänk. 300 är böj och mark. Och helst passerat 1,90. Vad är biklasser som då? Det är skolpojkar, skolflickor. Ja, du för kan då inte, du kan inte säga bänk, så. Fulbänk kan du ta i 200. Ja, men det är riktigt ful röven. Ja, men det är ändå, varit uppe i 200. Ja. Så det är bara lite mer i bänken då, en striktare. Och sen försöka växa lite så är du komplett man sen. Hur ska det gå till? Tendensman. Du kör såhär omvända ok på något sätt. Man ser en sträckbänk. Ja. Nej, det går inte. Men du kan ju inte säga så. Du måste ju säga saker som vi kan uppnå. Men du kommer aldrig kunna uppnå. Jo, men säg, jag tycker. För att bli riktig man ska vara över 1,65 då. Man ska väga över, över 60 kilo. Man ska ta minst 25 i bänk. För att den där staten måste ha en jätte... Men det finns ju redan en sån one plate på varje sida i militärpress. Det blir 60. Ja. Det tar du. Och sen två i bänk. Tre i böj. Och fyra i mark. Ja, är det sant? Men då vill jag att du har en jätte... stor bil. En stor nyckelknippa. Ja, precis. Ja. Ja. Nej, jag ska börja träna sen, jag tänkt. Så man kan... Sen gäller det när någon kommer. Ja. Det blir också. Fan, du har ju bra förutsättningar ju. Ja, synd men... att det synd var dammiga alla handlare. Det är ju inte dammigt någonstans. Jag var på att köra lite hantelkör med 30 hantel. Jag har aldrig varit så dammig i näsan. Nej, det är faktiskt det är väl dammat här inne. Ja. Det här är ju som ett sånt där... vad säger man? Så här, ett rum bara för synskull, ja. Man kommer in som att, men det här är mitt gym och så här. Sånt som ökar värdet på huset med en så här 200-300 000. Och sen när man väl flyttar in så är gymmet borta. Ja, precis. In your face, bitch. Precis. Vad käkar du då? Vi går igenom alla de här standardfrågorna. Ja. Hur mycket käkar du på då? Och varför? Jag räknar inte. Men blir mycket pizza? Mätt. Ja. Åh, för fan. Öl? Nej, inte så mycket. Nej. Men pizza? Ja, två gånger i veckan i alla fall. Ja. Typ. Familjepizza? Nej. Så lite. Ja, precis. 3-4 familjepizzor går det. Nej, men mycket, två gånger i veckan pizza. Mm. Vad käkar du mer då? Mycket spaghetti, ris. Mycket kött. Ja, det är gott. Har du grillat mycket? Nej, inte än faktiskt. Men det får bli av snart. Ja, det tycker jag. Jag köpte en ny grill nu. Något sinnes har du grillat på den? Ja, jag köpt oxfilé med det. Den du. Och mycket sån extra flöt i bearnaise. Bearnaise-sås. Så mycket sås. Så mycket sås. Kost i romsås. Sås är gott. Sås är jävligt gott. Ja. Vilken är favoritsås? Ja, det är väl bearnaise-sås. Och en liten gräddig brunsås. Och så här lite lagom sälta i sås. Och saltgurka sån här så skivat. Så här, i en kanna så. Direkt in så här. I en ven. Har man en brunsås och sen besås på sån här, vad heter det, sondmatning. Och så äter du sån gräddsås. Ja, sås. Och så har man en öl in här. Du hade kunnat dö så. Fattar gott. Världens bästa död. Ja, och så sitter man och tittar på en stock grovlös med samtidigt. Fattar gott ju. Ja. En grovlös kan ju dra ett helt jävla trots en könsolana. Nej. Men du snusar ju där nu ju. Ja. Nej, det är bara vad du... Jo, fan mig, det är det. Jag har sås, ja. Vi, är du bra på att laga sås? Jag är jävligt bra på att laga sås, tror jag. Är det? Ja. Är det som går nedkock, eller? Ja. Mm-hmm. Hur slår du bäst en bea? jag vet inte vad man säger om man slår en bea. Jag vet inte om... Man vispar ju ihop den, men det heter att du slår en bea. Gör du inte det? Jag tycker det låter taskigt. Min fru vet ju bea. Slå en bea kan vi inte göra. Nej. Du tillrör... Forsmark, Triva skulle aldrig slå sin bea. Aldrig. Hon slår mig. Rent teoretiskt skulle hon aldrig göra. Forsmark. Hon är väldigt snäll. Du är så här, helt röd i ansiktet. Vad sa jag nu? Jävlar. Ja. Nej, men vad, vi lagar mycket mat då. Ja, det blir ju mycket. Men så du bjuder henne på massa så här gourmetmiddag varje kväll? Ja, jag tycker det är gourmetmiddag.
Snabbmakaroner och valkorv. Varje dag. Och så lyxa till med Heinz ketchup för idag. Ja, men mycket sås blir det. Ja. Sås. Ja. Har du mycket smör i såsen? Oh. Eller är det mest grädde i? Blandning. Oh. Och så är det både smör och grädde. Och fond. Ja. Oh. Har du i fond? Nej. Nej. Kör med sån här... Buljong. Buljong. Ibland. Stekskyn kan man ha som sås. Ja. Oh. Oh. En tillagad köttabit. Ja, och så tar man en stekskyn och så har man sås. Ja, välkommen till Maxstyrka Radio. Vi pratar sås. Mycket sås. Mycket sås. Nej, men då är det du som lagar mest mat hemma då. Jag tycker det, ja. Ja. Mm. Där. Det är gött. Ja. Vilken är paradrätten då? Alltså nu när man jobbar hela tiden så blir det ju bara nötkött. Ja. Som mest. Ja. Med... En halv ko bara. Ja. Hur ska han vara? Ska han vara blodig eller ska han vara... Ja, helst. Men hon tycker ju den ska vara genomstekt, men... Mm. Jag är mycket för genomstek med. Jag vill ha så här tendens. Nej, det ska vara tillagat. Men det ska vara tillagat. Oxfilén får gärna vara så att det är nästan så att du tendens fortfarande hör pulsen. Det ska inte gå in om en blod och så. Men det ska ändå sätta som att höra så. Det ska inte vara så att stoppa det sen. Vad sprattar jag? Ligg still, kom jävel. Usch. Samma sak med ägg. När man kokar ägg. Du får gärna koka 45-50 minuter. Ja, fast jag verkligen ju, vet att det är... Jag skulle göra äggröra om man säger att nu kör du någon jävla diet. Då köpte jag ju sån här ägg på dunk. Ja, just det. Det blir snobilligt. Men att göra äggröra, det blir så mycket. Ja. Så skulle jag ha så här 3 deciliter äggvita och 1,5 deciliter hela ägg. Och sitta och äta det. Så det tar man en käk och bara kluffs. Ja, men det är alltså... Konsistensen är väl lite så här... Men smaken är lite smaklös ändå. Just när man kör så. Ja. Och sen en kylskåpskalv så bara kluffs. Det rinner ner fort som fan. Men vad är det äckligaste du äter då? Det äckligaste jag vet. Har du gjort någon poundstone shake någon gång? Vad är det? Det är man tar 600 gram kycklingfilé. Kokar det. Kyckling. Ja, vad är det Sebbe gjorde eller någonting? Ja, precis. Och mixar man det med vatten och bara sveper den. Fy helv, nej. Testa det. Ja. Och så filmar du. Kräks och förlorar du. Jag testade att dricka olja en gång när jag förlorade en utmaning med min polare. Ja, vilken typ av olja då? Rapsolja. Castrol 5W40. Ja, precis. Men var det, hur mycket olja var det då? 1 deciliter skulle jag dricka. Och det gick bra? Nej, det spydde sig i det helvete. Ja, jävlar, men då hade du inte med ris i buken i alla fall då. Nej, det kom ju aldrig ner. Nej. Det kom ju bara här någonstans. Ja, då ska du inte ge det här på råa ägg då. Nej. Men det är kaloritätt. Jag vet, Peter Lundberg var det som körde mycket olja. Ja. Han drack ren olja så. Alltså. Nej, jag tror mer att det är att han tar på mycket olja. Jag undrar om inte han har druckit olja med. Alltså lite så här. Ja. Till lägger i proteinshake och sånt där brukar man göra. Ja. Mm. Ja, fint. Ja, fint. Ja. Men det var ju rapsolja, det ska vara olivolja då. Ja, det är ännu äckligare. Är det? Ja, jag gillar inte olivolja. Skit i smaken, bara gap. Håll för näsen. Ja. Bara kör. Kör bara. Ja, alltså inget äckligt då? Nej. Sniglar då? Nej. Nej. Ostron? Bläckfisk har jag ätit, men det är äckligt. Ja, det är äckligt. Veckans äckliga. Veckans äckliga. Bläckfisk. Ja. Ja. Ja, det har jag aldrig ätit. Lever det däremot, det blir mitt veckans äckliga. Ja. Det har helvete verkligt det. Ja, det är riktigt äckligt. Man känner lukten bara, det är det här inte bra. Och så smakar, nej fy fan. Har du ätit lever någon gång? Nej, leverpastej. Ja, men det är ju gött. Men så har man fått typ såhär levergryta. En del, alltså, nej. Jag tror lever är så, antingen tycker du om att det är något sinnessjukt gott. Eller så bara hatar du det. Så prova den gång du köper en sån här. Jag vet inte om man tillagar, men det kan du ju, du som är gourmetkock kan ju lämna. Så gör du liksom god gryta så. Ja. Och sen med lever istället. Antingen så hatar du det, eller så tycker du det är dövligt. Ja. En kollegas son. Inälvsmat är det ju. Ja, men kollegans son var ju när de sköt älg och sånt där mycket. Han var ju garn. Han skorade ut levern och bara sprang hem till sin farmor. Tillagade det och så åt det. Han tyckte det var dögligt. Fan, äta oljefiltret liksom. Det var nej. Kycklinghjärtan också. Har ni ätit det? Nej. Nej, det tror jag inte. Det är skitgott. Är det gott? Ja. Ja, jag har inte ätit. Sen någon gryta med det. Cykling. Fårtestiklar. Ja. Det är väl isländsk sån delikatess. Ja. Käkar på julbord tror jag. På Island. Ja.
Men har man väldigt mycket sås till? Sås till testik. Usch och dåligt. Ja, det är så. Men jag tänkte på José, alltså det, är du från Spanien-hållet någonstans där? Chile. Ja. Hur länge har du, är du kommit direkt eller? Nej, jag är född i Sverige. Har du född i Sverige? Ja. Ja. Men dina föräldrar är därifrån? Ja. Ja. Så, ja. Är du uppvuxen med spanska då? Ja. Kan du spanska? Ja. Nej. Nej. Jag har inte förstått ett ord under hela uppväxten. Nej, precis. Ja. Ja, men vad, alltså, ja, Chile, fan det är ju varmt och gött den är ju. Ja, lite för varmt. Och så kommer han hit, massa jävla äcklig vinter. Ja, men jag gillar Chile. Du gör det? Ja. Ja. Okej. Okay. Så här inne är det ju jätteskönt. Ja. Ja, nu var det skönt, men det är för att jag skinnställde på mig. Halvt skinnställ. Ja, det är ju så litet här inne så det blir ju rätt varmt ja. Som man är i par. Nej, jag hatar vintern. Jag låter halvt. Ja, jag gillar inte vintern heller. Det är veckans äckliga. Det är årets ja. Äckliga. Lever och få testiklar och vintern. Ja, precis. Ja. Jaha, vad har du gjort i påsk nu då? Tränat. Ja, det är bara tränat. Ja. Äter mycket ägg? Nej, vi äter mycket skit. Roligt. Mycket godis? Nej, men massa tacos och... Ja. Mycket salsa sås. Vad är för sås igen? Lätt att man har. Och äpplepaj med vaniljsås. Och sås. Mycket sån sås. Ja, det är gott. Och kransås har du där. Och det här är kransås. Äkta kransås. Det var så här. Ja, nej, ska vi knyta ihop det innan vi ballar ur fullständigt? Vi knyter ihop den här påsen. Ja. ni ska tack. Du ska tack för att du kom hit. Ja, tack. Skitkul. Ja, kul. Och lycka till nu då i den här tävlingen. Ja, tack så mycket. Och i kvalet sen då som du ska åka på. Ja. Sjöbo där med maltgruset. Fast det är en bra tävling nu. Ja, det är. Plus att de gillar ju, det är mycket stockpress. Jag tror 2-3 grenar av de 6 grenarna, det är nog stock. Ja. Det står något annat, men de man läser med alla raderna så är det stockpress. Mycket stocker. Ja. De brukar köra så här blockpress och sånt. Har du testat det? Ja. Är du bra på det? Ja, jag tror. Alltså, jag har bara kört med dig i Vaggeryd och det är hos Kalle i Växjö. Mm. Och däck kunde du, om det inte är så högt då? Mm. Jag hade ju sån bergstrucksdäck. Mer bildäck, så det funkar. De är rätt låga. Vilka då? Sån här bergstrucksdäck. Jaha. Det är ju en jävla massa, fast de är ju så låga istället. Jag hade ju få såna på mitt förra jobb. Men är inte det väldigt liksom, krångligt att flippa dem? Nej. Ja, det är väl för att de är så pass låga då. För de kommer liksom hit. Så. Nej, alltså de är inte låga så. Om de ligger på backen så är de inte högre än så här. Nej, precis. Däck man välter så här, men däremot så är det ju stort så. Mm. Alltså när du flippar upp det. Jo, men när du kör ett vanligt däck så får du det liksom på... mot axlarna så bara liksom trycker du fram det. Ja, just det. Men mindre så kommer det mer ner. Ja, det ska du med armar för att ha bra grepp. Men de hade väl en nyvikt på ungefär 380 någonstans där. Mm. Och sen så jävla låga. Mm. Mina var ju slitna så jag sa väl ungefär 320 någonstans där kanske de vägde. Men de var jobbiga. Två hälsin gick ju på det. Två hälsin har slitits på det däcket. En i Gärsnäs här, spislyftarens tävling. Mm. Och sen en kollega var förbannad och sa väl om kul det där jävla däcket. Och så jag så bara, så här sa jag. Fan, ja men stå still på benet och så bara skram. Men jag höll på det annan kul. Ilkvartning till ihåg. Så ja. Dum. Ja, det fick jag skulden för. Men det var han som helst, inte jag. Ja, du sa ju bara att han skulle det. Ja, ovärmd gubbjävel. Smask, sa du. Skrek han? Nej, han var mest förbannad. Ja. Blev ingen sås den dagen? Det blev ingen sås. Nej. Innan vi lägger på med, eller slutar här, skador, har du råkat ut för någonting? Ja, några. Dratt något i trappen, har jag gjort någon gång när jag gick Farmers. Mm. Men det var med remmar, då gick vi med 200 pann. Och det var inte kul. Ja, just det. Och sen i ryggen också har man dratt några gånger. Är det mer muskelbristning eller? Ja, jag vet. De sa bara att jag skulle vila, men jag kunde inte gå. Så jag fick vila i 2 veckor typ. Sen var det då? Ja. Sen var då var det nog inget allvarligt då? Nej. Bara små skit. Ja. Det är gott. Ja. Det är fint. Det är fint. Ja, men det kommer väl. Nej, ja, säg inte det. Jaha, men lycka till på alla tävlingar och så
Vi lär väl hålla utkik efter dig. Ja, det blir kul att se den här resultaten nu framöver. Ja. 2023 vinner du SSM då. Ja. Jo, men det blir nog lagom. Nu har du lovat det. Ja, bra. Har vi på inspelning? Ja, stort tack för att du kom hit. Tack till dig, Tryvall. Och tack till dig, Andreas. Varsågod. Och tack till gymkompaniet.se. Stort tack. Och på återseende nästa, eller återhörande. Återhörande. Nästa, ja, nästa vecka. Yes. Ha det gött så länge då. Ta hand om den. Ha det bra. Hej då. Hej då. Max Styrka Radio. Tack för att ni har lyssnat på Max Styrka Radio. På återseende.